Hej, välkommen till en helt ny video här på min kanal. Idag är det en setup contest. Vi är tillbaka ännu en gång med ett nytt litet avsnitt och 5 nya deltagare. Så skulle ni vilja se mer av sånt här, glöm inte bort att trycka tumme upp. Är det även så att ni vill vara med i en sån här video, glöm inte bort länken högst upp i beskrivningen. Och jag kan inte lova att ni kommer med, men följ alla reglerna som står i formuläret så borde ni få vara med helt enkelt. Men jag rensar bort sådana som inte är riktigt helt okej, typ bilder som är lite skakiga eller information som saknas. Så att fyll i allting så bra ni kan och ta bra bilder. Det behöver inte vara högsta kvalitet. I alla fall 19, 20, 10, 80 bilder. Och det ska se bra ut liksom. Inte en skakig bild. Vem vill se en skakig bild på en video? Hur som helst, vi kör igång. Först ut idag så har vi Gusten. Han är 11 år gammal och han använder sin setup för spela och chilla. First impression på den här setupen är faktiskt riktigt nice. Jag gillar verkligen hur han har gjort nästan alltid setupen. Det är väldigt cleant. Hans peripherals är ett Deltaco Gaming 60% tangentbord och en Razer Death Adder Elite mus. Det här verkar sitta på en HyperX musmatta och han har gjort som många andra att han har vänt upp så att HyperX eller loggan är högst upp i vänstra hörnet, att man vänder upp och ner. Jag vet inte riktigt om jag tycker att det ser bättre ut än att ha den som den ska vara, men det funkar. Och det jag skulle kunna säga till dig är väl att egentligen köp en custom made musmatta eller en svart med blåa kanter kanske, eller svart med vita kanter, vit med svarta kanter, jag vet inte. Något som sticker ut lite mer så att det ser lite mer custom ut, annars så tycker jag att det här är faktiskt sjukt snyggt gjort. Det jag inte gillar är att ha tangentbordet så nära kanten på musmattan. Jag hade väl haft det liksom mitt på och centrerat, jag tycker det ser bättre ut. Någonting jag även stör mig på är att skärmarna inte är helt lined up. Den ena sitter lite högre än den andra och det stör mig lite grann. Så att om du skulle kunna fixa det i framtiden så hade det varit riktigt nice. Han har gjort den kreativa lösningen att han ställer datorn precis i kant med skärmen så att han kan dra kablarna bakom där förmodligen. Och det ser väldigt bra ut. Kabeldragningsjobbet är sjukt grymt. Det enda tipset på kabeldragningen skulle jag kunna säga är att du drar sladdarna som går uppifrån chassit, drar dem på samma ställe som allt annat och sen så drar du ner under bordet så att du får hörlursladden under bordet. Och även att du köper till en headsethängare då så att du kan hänga upp headsetet när du inte använder det. Det skulle boosta den här setupen så att det blir lite cleanare. Annars sjukt bra jobbat på all kabeldragning ovanpå bordet. Jag tycker det ser lite tomt ut på bordet. Jag vet inte riktigt vad man skulle kunna få in mer. Lampa eller en växt. Eller lampa kanske inte riktigt får plats på det här bordet. Det ser väldigt litet ut. Men en växt i alla fall. Och sen lite finare placering av dina de här figurerna och det där. Så skulle det nog se lite coolare ut. Det ser väldigt tomt ut på vänster sida just och lite för mycket ut just där i mitten. Jag tror att du kanske förstår vad jag menar. Det är riktigt snyggt det första vi ser i alla fall. Skärmarna han använder är två stycken 144 Hz Mission SG-skärmar. Och de här skärmarna vet jag inte riktigt tum på alls. Så det är lite tråkigt. De ser typ, de skulle kunna vara 27 tums men de skulle kunna vara 24. Jag är jättedålig på att se det just så här. Men de ser lite stora ut ändå. Så vi skulle kunna sätta 27 tummare. Ovanför setupen så har den en tavla. Jag vet inte riktigt vad det är för speciell tavla. Det kanske är någon egengjord eller vad vet jag. Jag tycker att den skär sig lite med setupen. Jag hade velat sett någonting som matchar med själva themet du går för. Det är svart, vitt och blått. Det hade kunnat sett riktigt coolt om du hade någon blå poster i den där ramen. För att det hade liksom dragit ihop allting mycket bättre. Och på sidan av så skulle du kunna sätta typ två små hyllor. Även där kan man dekorera med lite coola grejer. Under bordet ser vi bara det här egentligen. Och han har dragit sladdarna genom en sån här liten hängmatta eller vad man ska säga. Det är snyggt gjort, jag ser inte så mycket mer och vad jag kan se ovanifrån så ser det ändå jävligt bra ut. Du skulle kunna göra med den här sladden lite bättre. Man kan även köpa en sladd som är vinklad så att den inte går ut så som sladden gör här från datorn. Så det skulle du kunna investera i, det lär inte kosta mer än någon hundralapp och det blir sjukt mycket snyggare. Hans dator, det är ett helt okej bygge alltså. Det funkar nog för basic gaming och annan typ av basic göra på datorn. Det är en i5-9400F på ett Asus Prime-moderkort. Han har även ett 1650-grafikkort och 8 GB RAM. Och ja, det ser väldigt basic ut bygget. Också som en första PC förmodligen. Inte så mycket att säga om det egentligen. Men du har ett chassi med ruta på så att det jag hade velat se egentligen är väl att du kanske fixar custom-kablar till allting. Även om du fixar custom-kablar nu så kommer du användning av dem senare när du uppgraderar system. Så det är nog inga problem. Matchande till setupen har han faktiskt en svart stol och den passar också väldigt bra in i den här setupen. Mer än så får vi faktiskt inte se av hans setup, men jag tycker vi har sett tillräckligt ändå och jag tycker verkligen om den här setupen och den får en 8 av 10. Nästa deltagare är Herman. Han är 14 år gammal och han använder sin setup för att spela och kolla på YouTube. Också en setup som går efter monokroma färger och någon liten key
färg. I det här fallet så är det blå också. Svart, vitt och blått. Populärt och ser ut som att bli ett mönster i den här videon. Jag digger i alla fall som fan. Herman använder sig av två stycken Acer-skärmar. En i 144Hz och en i 75Hz. Mer än så vet vi inte om dem. De ser ut att vara 24 tummare faktiskt. Jag kan säkert ha blandat ihop alla skärmar nu. Det kan ju vara tvärtom. Han har ett Deltaco Gaming tangentbord. Och även en Glorious Model O. Det här tangentbordet har lite custom keycaps. Det gillar vi att se. Det blir lite mer custom då. Och ja, det ser coolt ut helt enkelt. Han har även det här på en svart SteelSeries musmatta. Vilket jag tycker gör en bra kontrast. Vita peripherals på svart musmatta. Jag hade egentligen velat se lite mer blåa keycaps på ditt tangentbord. Nu är det lila. Det är typ orange eller rött, grönt och något svart. Om du köper några blå keycaps så hade du kunnat lyft lite mer. Runt om bordet ser vi även en LED-strip. Den här LED-stripen, den är väldigt öppen och naken eller vad man ska säga. Man kan köpa typ som en list som täcker över den här och gör så att ljuset blir mycket mer behagligt att se på. Att det inte blir de här hårda ledsen man kollar rätt in i. Sådana skulle du kunna köpa. Jag funderar faktiskt även själv på att skaffa det. Även fast jag har gömt mina leds ganska bra. Man ser dem inte så tydligt. Det är faktiskt väldigt snyggt. Det liksom delar ut, ljuset delar ut sig mycket mer också runt omkring i rummet. Det blir inte lika hårt liksom. Även samma i den här setupen. Det är lite höjdskillnad i skärmarna. Jag vet inte om det är för att ena skärmen är lite större än den andra. Eller om det bara är att de är satt så. Om det går att fixa så tycker jag definitivt att du borde försöka fixa det. För att det är någonting som också gör så att setupen ser mycket, mycket mer clean ut. Han har även ett Logitech G Pro headset. Det är faktiskt trådlöst och han har en headset hängare av något slag här under bordet. Det ser väldigt nice ut faktiskt och det får den här cleanheten. Kabeldragningen på bordet är också helt ok. Det är liksom lite sladdar som hänger men det går att göra saker åt. Du skulle kunna införskaffa en kabelkanal som du drar sladdarna från skärmarna till. Det gör det lite mer cleant och tangentbordssladden och resten av de sladdarna kan man bara hålla i bordet för eller så kan man ha det som du har det, men det är inte jätte snyggt att kolla på. Eventuellt att du skaffar custom kablar, då är det någonting man faktiskt vill visa upp och då tycker jag att det ser mycket snyggare ut. Du har i alla fall en mouse bungee vilket jag tycker boostar det ändå lite mer. Det ser, man får lite mer trådlös feeling. Även här så tycker jag att det är lite svagt dekorerat på bordet. Du har mycket space att göra det. Så då tycker jag verkligen att du borde göra det. I den här setupen dock hade jag faktiskt... Jag hade faktiskt ställt en bordslampa till vänster. En lite större växt också. Och i den här bordslampan kanske sätta en hue light. Eller någon liksom lampa där du kan byta färg på. Även din lilla PlayStation-kontroll här. Skulle jag försökt wrapa i blå. Så att den matchar med hela setupen. Så om du köper något skin till den. Så kan du skinna den liksom. Och det blir... Det passar mer in i setupen. Postern också. Samma där. Den är också... Det är ett äpple med lite Coca-Cola på. Och jag skulle även rekommendera dig att skaffa en poster som matchar med ditt blå tema. Kolla på lite Google-bilder. Kanske hitta någonstans att printa ut en schysst poster. Eller så kanske du vet vart du kan köpa någon schysst poster. Högtalaren där på bordet tycker jag också ser lite missplacerad ut. Så att den skulle jag faktiskt flyttat därifrån. Tar vi en titt under bordet däremot så ser vi hans kabeldragning. Och det är ett bra försök faktiskt till en schysst kabeldragning. Han har dragit igenom en sån här kabellåda som man kan köpa till. Det är en bra lösning för att bli av med de här stora fula liksom klossarna eller vad man ska säga. Han har även strappat upp alla kablar vilket gör det ännu mer cleant. Det enda man skulle kunna göra är som sagt en vit kabelkanal för att få det ännu mer cleant. Alltså det är ju bara saker för att få det lite mer cleant. Till vänster ser jag dock att det är några sladdar som går på marken vilket jag inte tycker om. Där även kabelkanal. Så blir det av med det där. Då sitter det liksom upp mot väggen istället. På höger sida ser vi även någon annan sladd som går. Jag antar att det är till LED-listen. Här har också en hyfsat bra dator. Alltså. Det är en i7-10700 och ett 2070-grafikkort. 16 GB RAM och så finns det även lagring på 1 TB. Och vad jag kan se så är det liksom en pre-built. Jag vet inte hur mycket du kan eller vill göra i den här. Oftast med pre-built så är man lite låst när det kommer till att sätta in custom-prylar. Men om du har lust och kan så skulle jag väl rekommendera även här custom-kablar för att lyfta det lite mer. Kylaren tycker jag inte heller ser jätteskoj ut så att någonting med den skulle du säkert också kunna fixa till. Mer än så tycker jag inte att vi får se i setupen. Den här setupen är också hyfsat clean men jag tycker att den här förtjänar en 6 av 10 i alla fall. Nästa deltagare heter Hugo. Han är 14 år gammal och han använder sin setup för skolarbete och gaming. Här har vi en väldigt, väldigt clean och liten setup eller vad man ska säga. Det är en enkel monitor setup och det ser ut mer som en produktivitets setup än spel setup faktiskt. Han kör på en egen liten skärm. Det är en Asus-skärm. Vi vet inget mer om den. Skulle tippa på att den är 60Hz dock. Det ser ut som en 60Hz-skärm. Tangentbordet han rockar ett Mission SG.
och musen är Corsair Harpoon. Den lilla musmattan han har här, det är också en Mission SG musmatta, väldigt väldigt liten. Det här får jag lite stress av att se. Jag antar att du är en sån människa som kör på hög sensitivity, så bara blir det så att du kör på en liten musmatta. Men jag hade velat sett en lite större, typ en extended i alla fall, så att den får liksom, den fyller ut bordet lite mer. Jag tycker det ser lite mer cleant ut. Du kanske skulle kunna köpa en vit musmatta, det hade passat väldigt bra tror jag. Han har även ett HyperX headset, det är egentligen hans peripherals. Här tycker jag också att dekoreringen på bordet lite svag. Det är lite för små prylar på bordet. Jag hade gärna sett en större växt och sen ja, en mindre och sen en lite mindre än den mindre, eller vad man ska säga. Jag vill se liksom att man, det är bara någonting ska poppa i den här setupen. Även du skulle kunna ha en bordslampa i din setup för att lyfta det lite mer. Men han har lite små fake växter, en Rubik's kub, en liten GoPro och så vidare. Inte så mycket mer att tala om. Kabeldragningen dock. Jag vet inte hur många kablar det hänger, men du kan arbeta med dem lite mer tycker jag. Dra dem lite cleant, sätt ihop dem med buntband. Som sagt, det går att förbättra. Och som jag sagt till de flesta så vet du säkert hur du skulle kunna förbättra dina sladdar. Det hade gjort det i alla fall, skaffa mouseband till musen. Tangentbordssladden, kanske bara hål i bordet, dra den under. Och även sätta buntband på kablarna som hänger bakom skärmen. Så får du ihop det lite mer, det ser lite mer cleant ut. Datorn är en liten plåtburk faktiskt. Det är ett 1650 i det, även en Ryzen 5 3600, 8 GB RAM och även lagring på 512 GB. Jag gillar det här bordet också, det ser snyggt ut och han har även gjort någon typ av kabelkanal här under bordet. Vilket jag tycker om att se. Du skulle även kunna köpa en liten, du skulle kunna försöka gömma sladdarna som hänger ner på väggen via en kabelkanal också. Kabellist kanske heter, jag vet inte vad jag har sagt kabelkanal hela videon, så att vi säger kabelkanal. Jag vet inte hur du skulle kunna gömma den här sladden som hänger till vänster på bästa sätt. Egentligen är väl att skaffa en längre sladd och dra en längre väg där den inte syns. Du skulle kanske tömt papperskorgen innan du tog bilder. Det är väl bara vad jag hade gjort. Vi får även se lite bilder när det är mörkt i setupen och ledsen är på. Det ser coolt ut. Inget mer att säga. Den här setupen är väldigt basic. Också en 6 av 10. Nästa deltagare heter Joel. Han är 13 bast och han använder sin setup för gaming och streaming. Han har faktiskt varit med tidigare också. Det var Setup Contest episode 6. Ni ser transformationen. Den här setupen har blivit ganska galen skulle jag faktiskt vilja säga. Så vart börjar vi egentligen? Han har ju samma bord. Och väggarna ser likadana ut som förr. Jag skulle väl kunna klaga på väggarna i den här setupen för det mesta. Det är väl egentligen det som jag stör mig på mest i den här setupen. Att väggarna är blåa men setupen är röd. Kan du inte göra något åt så kan du inte göra något åt helt enkelt. Han använder sig utav tre styckna skärmar. Den ena är en Samsung på 60 Hz. Mittenskärmen är faktiskt en AUX-skärm på 144 Hz. Och högra skärmen är också en Samsung på 60 Hz. Sidoskärmarna verkar vara likadana och mittenskärmen är liksom en annan skärm. Av den bilden vi ser nu så ser det ganska bra ut. Det finns väl inte så mycket egentligen att säga där. Men jag gillar faktiskt att du har lite variation och har en vertikal skärm. Jag hade velat ha det själv men jag vet inte riktigt hur det skulle se ut. På bordet så har vi ett Razer Black Widow, en Razer Mamba mus och SteelSeries hörlurar har vi. Mikrofonen är en HyperX Quadcast och han har även en liten Logitech webcam. Det du behöver jobba på uppe på skulle jag säga kabeldragningen, samma här för dig, skaffa någon kanal eller bara stripes ihop sladdarna som går liksom bakom skärmen. Det ser lite stökigt ut när det är så här. Det går att förbättra lite grann. Annars är det en trådlös mus ser det ut som. Tentbordet är väl enda som det är sladd på. Vill du inte klippa hål i musmattan så skulle jag väl bara säga dra den som den är och dra lite snyggare bara. Bakgrundsbilden skulle jag väl vilja se lite annorlunda eftersom att du har en vertikal skärm. Då ser det inte jättesnyggt ut att ha en så insommad bakgrundsbild. Så kanske att du har tre olika bakgrundsbilder. Ja, vad vet jag. Du kanske löser något coolt. Men jag gillar bakgrundsbilden i alla fall. Jag tycker den är snygg. Och så kommer vi till ett väldigt kritiskt moment här. Det är kabeldragningen under bordet. Och inte för att vara sån, men det här drar ner setupen något enormt. För att det är sjukt knasig kabeldragning. Jag för mig att det också hade liknande förut. Ja, enligt mig är det väl bara lathet egentligen. Buntbanden är inte avklippta så det hänger ut resten av det som inte ens används. Det skulle jag rekommendera att du klipper av. Om du kan spänna de här banden lite till, gör gärna det. Sen så ser jag även att den här grenuttaget inte ens använder alla portar. Så det du kan göra är att skaffa en förlängningskabel bara för den andra sladden. Så att du slipper ett helt grenuttag. För det tar mer plats. Så det är väl vad jag hade gjort. Även lagt in alla kablar som hänger ner bakifrån. Det är bara att lägga upp dem, borde det vara. Liksom i själva nätet. Annars, någonting du kan göra är väl att införskaffa en hel kabelkanal som du bygger utav typ trä eller någonting. Så att du liksom skärmar av alla kablar och det blir också mycket snyggare då. Jag vet inte riktigt vad annars, typ en kabellist, kabelkanal för sladdarna som sitter på väggen också. Ser det lite mer cleant ut även då. Kabeldragningen är något du verkligen borde tänka på att förbättra. För det drar ner setupen enormt när du har en snygg ovansida och så blir undersidan helt kaos bara. Hans dator är i alla fall
hyfsat bra så skulle jag väl säga. Det är en dator med en i9-10900K, även ett 1060. Så det blir bottleneck där så inåt helvete. Man hann vänta på ett 3080, så det är bra det i alla fall. Ramen vet vi inte om någonting om, men det skulle kunna vara 32 GB ram förmodligen. Sen har han späckat upp den massa mer ni ser på skärmen i alla fall. Och det är snyggt bygge. Han har även dekorerat med en liten Deadpool-figur i datorn, vilket jag gillar att se. Det var nog allt för hans setup. Man kan inte dekorera den här setupen skit mycket heller, så att därför nämnde jag ingenting om det. Men den här setupen kommer få en 7 av 10 av mig just på grund av kabeldragningen. Är någonting som stör mig enormt på en sån här setup. Du har liksom bra dator, du har snygg setup ovanpå. Du behöver bara förbättra din kabeldragning och den här setupen kommer lyftas något enormt. Jag vet inte hur många gånger jag behöver säga det, men du fattar nu vad jag menar. Det blir mycket snyggare när man har det cleant. Våran sista deltagare för idag heter Carl. Han är 15 år gammal och han använder sin setup för gaming och skola. Här har vi också en setup med en skärm, eller två om jag räknar med tvn. Den här gillar jag faktiskt själva viben i. Jag tycker det ser snyggt ut, det ser välkomnande ut och den ser väldigt mysig ut faktiskt. Okej, så han kör på en skärm som sagt. Det är en Asus ROG. Den 24 tum och även 144 Hz. Den här hade jag faktiskt velat se på väggen istället för så som den står nu. Du kommer få mera plats på ditt skrivbord som du... Ja, det är väldigt litet skrivbord. Jag tror min musmatta är alltså mycket större än ditt skrivbord om jag ska vara ärlig. Så det jag hade velat se faktiskt är att du skickar upp den på väggen istället och då får du även lite mera space för annat. Lite för stora växter kanske för det här lilla skrivbordet. De här växterna hade jag velat se i de andra setupsen som inte hade några stora växter alls. Så ni skulle kunna switcha lite, du har lite mindre växter. Ta bort den här högtalaren som står också för den tycker jag tar alldeles för mycket plats. Kabeldragning gäller här även för dig. Jag skulle vilja se att du drar lite lister och sånt där så att det ser mycket cleanare ut. Kanske bara håll i bordet, skaffa en mouse bungee. Jag vet inte riktigt vad som står här bakom. Musmattan är hyfsat clean, passar väl okej in i den här setupen. Det är en vanlig svart musmatta. För att ha lite mer kontrast så hade jag velat se en vit musmatta faktiskt. Och micken står där den står. Går inte göra så mycket med den. Någonting som stör mig också här är LED-strippen. Man ser ju liksom själva lyset när det, alltså själva light sourcen, hur fan förklarar man det? Lampdelen. Man vill egentligen bara se själva reflektionen av ljuset. Så att även du skulle kunna införskaffa en liten diffuser eller vad man kallar det. Jag kan bara engelska ord, förlåt. Men ett litet frostat glas som gör så att det blir lite skönare ljus bara. Han använder sig av två på hörlurar verkar det som. Det är ett par HyperX och ett par Beats-hörlurar. Även här under så ser vi hans kabeldragning. Den är väl helt okej gjord. Du har ju dragit någonting genom bordet. Vad fan har du dragit genom bordet? Någonting är så du skulle lika gärna kunna dra resten genom bordet. Nu antar jag att det verkar vara hans dator som står här bakom. Jag skulle vilja säga att du har en liten sån här kabelbox. Eller ja, en sån box som vi såg tidigare som en snubbe hade på sitt golv. Det hade sett lite bättre ut. Annars så tycker jag inte du kan göra så jättemycket mer här under. Han har även en tv-setup här. Jag tycker att... Är det sladden? Det måste vara sladden som hänger sådär snett va? Dra den lite snyggare så... blir lite bättre och ja, på den här hyllan skulle du kunna dekorera lite snyggare också. Nu känns det som att jag säger snyggare väldigt mycket, men det blir så ibland. Även här, sjukt stor växt i hörnet. Du verkar gilla växter, men lite för stora kanske för ditt skrivbord i alla fall. Men den på sidan ser bra ut. Ja, alltså jag ser liksom inte så många vinklar, men jag tycker det ser snyggt ut på väggen och sånt där med tvn. Bara att du behöver dra sladden lite bättre och dekorera lite snyggare på hyllan. Annars gillar jag faktiskt hur det ser ut. Han verkar även ha en hylla ovanför setupen. Han har lite smått och gott på den. Det ser väl helt okej ut. Ser som sagt ingen hel bild på just det. Men av det vi ser så, ja. Det ser inte allt för åt helvete ut eller vad man ska säga. Inte så mycket att säga om en sån här liten setup. Hans specs dock i datorn är ett 1050, 8 GB RAM, 1 TB lagring. Och en Intel Core i5-8300. Det är i alla fall en laptop för er som undrar. Men den här setupen får också faktiskt 6 av 10. Tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte bort att trycka tumme upp om ni gillade den. Så ses vi helt enkelt och hörs i nästa video. Ha det så bra så länge. Peace out.